Ja, jag ligger där framför den busken typ. Alltså jag ligger bara. Jag har blå hjälm, Erik. Oh shit, var försiktig. Ja, sitt bakom den, det är bra. Yeah, det här är fett bra. Det här är riktigt camping-game, Erik. Kom igen nu! Hey, har du nyckel till medroom? Nej, jag har inga nycklar alls i... Okej. Okay. Han kommer! Låt mig ta han! Låt mig ta han! Låt mig ta han! Det rycks man ju. Han är död. Mosin man var du. Han var level 51, Erik. Täck mig. Ja, Mosin man.